Sakarias fick i en uppenbarelse veta av ängeln Gabriel att han och hans fru skulle få en son på äldre dagar, men att han själv skulle bli stum tills pojken var född. När vi kommer in i berättelsen är det dags för Elisabet att föda. Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Lukas. För Elisabet var tiden inne att föda, och hon födde en son. Hennes grannar och släktingar fick höra vilken stor barmhärtighet Herren hade visat henne, och de gladdes med henne. På åttonde dagen kom de för att omskära pojken, och de ville kalla honom Sakarias efter hans far. Men då sa hans mor: nej, han ska heta Johannes. De sa till henne: det finns ingen i din släkt som bär det namnet. Och de gjorde tecken åt fadern att låta dem veta vad barnet skulle kallas. Han bad om en skrivtavla och skrev: Johannes är hans namn. Och alla förvånade sig. Med en gång löstes hans läppar och hans tunga, och han talade och prisade Gud. Alla de kringboende greps av fruktan, och överallt i Judeens bergsbygd talade man om detta som hade hänt. Och alla som hörde det lade på minnet och frågade sig: vad ska det inte bli av detta barn? Ty Herrens hand var med honom. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Hör, säger profeten Jeremia. Lyssna, säger Paulus. Vi har fått två öron och endast en mun. Att lyssna, att höra, det är viktigt. Fast lyssna gör vi ju inte bara med öronen. Och ibland så sker det som vi kallar för att det går in genom ena örat och ut genom det andra. Johannes döparen, han talade på ett sätt så att människor hörde, lyssnade, tog till sig. Jag tror att han väckte uppmärksamhet med hela sin varelse. En oborstad typ ute i öknen som ropar. Han både lät och doftade förmodligen. Men det är hans budskap som griper tag i människor. Han predikar omvändelse. Något att vända till som ger livet innehåll och bärkraft. Han predikar omvändelse med stor tydlighet och också med dopets vatten. Han döper människor i Jordan. Han gör det tydligt vad det innebär att vända om, komma upp som en ny människa, lägga sitt liv i Guds händer. Vatten som kan spola bort gamla synder
och som kan förnya kroppen både utanpå och inuti. Det var många då som inte längre riktigt lyssnade till vad Gud ville säga. När Johannes ska komma till världen, då kommer ängeln till hans pappa, prästen Zacharias. Men det är som att han inte riktigt tar till sig det ängeln säger. Och han blir stum. Kanske trodde han att han hörde fel. Precis som de runt omkring trodde att de hörde fel när Elisabet sa att pojken skulle heta Johannes. Det är inte alltid lätt att förstå Guds vägar, varken när det är goda eller dåliga nyheter för oss. Därför behöver vi oss öva oss att lyssna. När livet skakar om oss, då blir det ibland lättare. Då hör vi och ser det som vi kanske hade tagit för givet. När våld, krig, sjukdom drabbar oss, då får vi syn på det där som är det viktiga. Vi kan också känna oss vilsna och övergivna och kanske glömma att Gud finns där alldeles nära. Johannes döparen, han vill dra oss tillbaka till källan, till livets nerv, till den kärlek som bär världen. Han visar oss vikten av att ta avstånd från det som förstör och sikta in oss på det som bygger upp. Det är att vända om. Och första steget är att lyssna, att upptäcka Guds röst i allt det som är inom oss och omkring oss. Och ibland behöver vi kanske gå ut i öknen som Johannes för att finna den livsåden som tron, hoppet och kärleken är. Stanna upp och be. Öppna våra sinnen. Kanske lyssna till den inre kraft som sen också driver oss att agera, att hissa regnbågens färger eller ge en gåva till flyktingarna, att göra något på riktigt för klimatet eller att möta varje människa med samma respekt. Att gå med Gud, det kan ge oss mod och kreativitet. Det är också någonting som Johannes vill lyfta fram. Att vara ordets hörare och dess görare, det hänger ihop. Så vi får öppna våra öron, men också andra sinnen. Våra hjärtan, våra öppna eller knutna händer. Och när vi gör det, då kommer vi att upptäcka de under som Gud gör hela tiden, alldeles nära. Att änglarna är hos dem som behöver. Och att vi också hör hemma här. Där nöden är som störst är Gud som närmast. Johannes döparen kommer med bud om liv. Ett liv som är starkare än allt annat. Som inte låter sig knäckas av mobbare, terrorister eller krigsherrar. Vi hörde från apostlagärningarna Paulus berätta om Israels historia och hur Gud har sörjt för sitt folk i många hundra år och genom många vedermödor. I backspegeln kan kanske också vi, när vi ser tillbaka, ana hur Gud har varit med, även där vi inte alltid märkte. Nu säger Johannes: Kristus kommer. Det kommer en som är starkare än jag. Gud är med oss.
Omvänd er och tro. Våga tro på evangeliet. För att det ska bli verklighet i våra liv kan vi få be som den heliga Birgitta bad. Visa mig, Herre, din väg och gör mig villig att gå den. Det kan bli en bön att ta med under veckan som kommer. Visa mig, Herre, din väg och gör mig villig att gå den. Låt oss stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Nu står det att vi samlar in kollekt till söndagens ändamål, men det gör vi inte, utan ni kan få swisha. Ni kan passa på att göra det nu, kollekten till Sandvikengården. Eller så kan man lägga kontanter i korgar vid utgången. Vi sjunger psalmen 918. Thank you.
Gud, vi kommer till dig som skapat världen i bön om att du ska återupprätta skapelsen i rättvisa och värdighet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, du kallar på oss människor som en mor och en far ropar på sina barn. Hjälp oss att höra dig och höra kärleken i din röst. Du ser att våra liv och våra inre så lätt blir fyllda av sådant som är mindre viktigt. Hjälp oss att hålla blicken fäst på dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber fram vår kyrka och vår församling inför dig och ber för vår gemenskap. Hjälp oss att gå tillsammans i kallelsen till ditt rike. Ge oss kraft att stödja varandra när vi tvivlar och glömmer bort dig och när livet inte blev som vi hoppades. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om hjälp att våga se sanningen om våra egna liv. Både det som gör oss glada och det som gör ont att se. Du har sagt att sanningen ska göra oss fria. Vi ber om din frihet och ditt ljus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi kommer i bön för vår församling, för alla som lever och verkar här. Vi ber för dem som blivit döpta, för Tuva, Otis, Molly, Filip, Stefan. Låt dem växa i tro. Välsigna och bevara dem och deras familjer. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Johanna och Jesper, Viktor och Alva, Sofia och Patrik, Hanna och Jesper, Cecilia och Marcus som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Hans Erik Arnoldsson, avliden i en ålder av 80 år, 10 månader och 7 dagar. Maj-Britt Svea Margareta Eriksson, 90 år och 17 dagar. Sten Arne Ingemar Falk, 90 år, 10 månader och 7 dagar. Anneli Inger Margareta Hagberg, 58 år, 5 månader och 2 dagar. Ragnvi Barbro Ingegärd Hellman, 99 år, 2 månader och 14 dagar. Böret Barbro Inga-Britt Jansson, 98 år, 1 månad och 6 dagar. Ulf Ingemar Kjellén, 92 år, 9 månader och 4 dagar. Bengt Gösta Olsson, 84 år, 3 månader och 8 dagar. Bo Ingvar Kenneth Olsson, 70 år, 5 månader och 1 dag. Lilian Birgitta Margareta Paulsson, 79 år och 7 dagar. Linn Vivian Annika Sefton Johansson, 23 år, 11 månader och 23 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Och vi tackar för allt vad dessa människor fått betyda. Låt ditt eviga ljus lysa för dem. Thank you.
Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tillsammans i den världsvida kyrkans gemenskap ber vi idag för alla som drabbats av kriget i Ukraina. För alla som drabbas av andra katastrofer. För de som känner av klimatförändringarna i världen in på sin bara hud. Och vi ber för de som finns i Oslo och drabbats på olika sätt av det som skett där denna vecka. Med kyrkorna i Borgå-gemenskapen ber vi idag också särskilt för Church of England, Diocese of Lincoln, Bishop Christopher Lawson, Bishop David Court, Bishop Nicholas Chamberlain och för Svenska kyrkan, Härnösands stift, biskop Eva Nordung Byström. För den evangelisk-lutherska kyrkan i Finland, Lapua stift, biskop Matti Salomäki. Vi ber för alla som lever och verkar i dessa kyrkor. Tack Gud för att du vill komma och vara oss nära när vi som bäst behöver det. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack Gud för livet som ständigt förnyas av din välsignelse. I Jesu namn. Amen.
öppna era hjärtan för Gud. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Ja, sannerligen, du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv. Den som kommer till honom skall aldrig hungra, och den som tror på honom ska aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig, du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk, och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kom med din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin, så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han kalken, han tackade och gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor,
Din är äran och härligheten från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön Herren Jesus har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp. Ty alla får vi del av ett och samma bröd. Guds frid vare med er. Välkomna fram, allt är tillrätt.
Vi har nu tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevara oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. O Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren vare tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid och fred. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Thank you.
Låt oss gå i frid i Herren Jesu Kristi namn.